Mitt namn är Christian Siber. Jag jobbar på Limitless Food Creation. Kock passade mig nog rätt bra. Jag var rätt dålig i skolan, svårt att sitta still. Så jag började jobba väldigt tidigt. Jag fick liksom en identitet att jag var viktig och att jag behövdes där. När jag får stå och laga mat i bra harmoni och en härlig känsla där man är ett med maten, då fylls jag av en glädje, energi och en stolthet. När jag inte är i ett kök så gillar jag att vara väldigt aktiv. Allt som har med bollsport att göra är jag dels väldigt duktig i, men jag tycker det är väldigt roligt. Tävlingsmänniskan i mig, den har nog funnits hela mitt liv tror jag. Man mår ju bra mycket bättre med vinst i ryggen än en förlust. Mina framtidsambitioner långsiktigt är ju att jag vill öppna en lite mysig kvarterskrog. Men kortsiktigt är ju nu liksom att gå in och vinna finalen i årets kock. Det är ju drömmen.